Hej och välkommen till min kanal. Och jag tänkte egentligen göra en vlogg idag. Men så tänkte jag att en del av vloggning är att tala om vad som har hänt. Och igår så skapade jag en Patreon-sida. Så jag tänkte bara visa den. Den finns här. Jag kommer länka i beskrivningen såklart. Och jag kommer även börja länka i nya Annika-videos till den. Och här finns det lite olika belöningar. Och jag tänkte bara att om ni har idéer och förslag på vad jag borde ge som belöningar, så kan ni jättegärna skriva det här. Men nu ska vi inte prata mer om den. Nu fortsätter vloggen. Jo, jag spelade in hela vloggen och sen så blev det inget ljud på det. Så man kan ju titta på mig när jag pratar och så. Inget vidare. Så jag tänkte bara köra en liten, alltså varför funkar inte autofokus nu bra just nu? Så, kanske inte ska ha någon muspekare nylat heller. Det här är inte optimalt, I know. Jag kommer slänga ner någon där. Runt mig kommer jag slänga någon video eller någonting av någonting. Sen, varför det ser bättre ut, för det här blir ingen bra upplösning. Ja, jag får lista ut hur jag egentligen borde göra det senare, okej? Okay? Så just det, jag skulle ta av mig de här hörlurarna tänkte jag, när jag hade hört att det var ljud. Och alltså, jag har en väldigt kuriös frisyr, jag ser ut som en hästmänniska säger folk, och det är bara för att jag inte har fixat håret. För tydligen gör man inte det med en hästmänniska. Jag vet inte, jag gör inte för att jag är obrydd om just mitt hår. Jag tycker, jag har inte kort hår för att det är lättare att få långt hår att ligga där det ska. Plus att då behöver man inte gå till frisören så ofta, men jag borde gå till frisören, kolla. I alla fall. Så jag ska inte göra så där, sa jag. Jag har ett ståbord och om jag lutar mig på det så här så skakar hela världen. Ser inte bra ut. I alla fall, så jag bara tänkte berätta vad som har hänt och så. En vlogg. Ett urklipp ur mitt liv. En bit av livet. Eller något. I alla fall. Vad sa du, Idun? Jag var på stallet igår, även fast jag är sjuk fortfarande. Eller jag är inte sjuk, jag är frisk ju. Jag kan ju jobba, då är man väl frisk. Fast man, alltså jag känner lite så här och typ i magen. Och i alla lederna ibland. Och på morgonen i ögonen. Och kvällen i ögonen. Och speciellt efter att jag har varit på stallet och ridit i en timme. Och tagit hand om en häst i förväg. Det var lite skönt att hästen gick lektionen efter. För att då behövde jag inte vara kvar. Fast jag stod och pratade med en tjej ett tag. För att jag är så himla... Jag är sån där som pratar med folk. För att jag tycker det är trevligt. Fast jag tror alltid att jag är introvert, men fasen vad jag pratar hela tiden, så det kan ju inte vara. Jo, då hade jag kunnat välja en av de hästarna som jag har ridit den här terminen. Men istället så valde jag, jag ska ha en ny häst. Så tog jag en häst och han var lite så här bråkig, och i normala fall så gillar jag lite bråkiga hästar för att jag gillar att sätta dem på plats typ. Det är kul när man vinner över dem. Men... Alltså, det var jättedumt för jag var inte alls på humör för det. Liksom, han var så här, han ville springa in i mitten. Och jag bara, ja men gör det då, jag orkar inte. Så här, och ridlaren bara, låt honom inte vinna! Och jag bara, okej. Okay. Jaha. Sambon undrar, hur är det? Det slutar aldrig att regna. Eller så har det gjort det och det är något som låter som regn. Jag blev blöt på vägen hem. Så. Försöker vlogga. Det är något i huset som klickar som regn. Ja, han är alltså kvar på jobbet. Han skriver på hangouts till mig. Regnar det utanför oss? Ja, nu måste vi gå och kolla ju. Regnar det utanför oss? Ja, nej, jag tror inte det. Tror inte det. Men det är blött. Ja, i alla fall så
ramlade jag inte av, fast det gick jättedåligt på hästen. Så, men jag ser det som att när man misslyckas med någonting så lär man sig någonting för nästa gång. Förhoppningsvis så går det bättre nästa gång. Alltså jag får nog tänka på det där. För vi skulle rakställa hästen och sen så ta ett ordentligt tag, du vet, eller så här stöd i yttertygen och sen svänga runt in i skänken. Och jag blandade ihop vilken som var ytter och inner. Och hur kan man blanda ihop det? Men min hjärna bara, alltså jag visste ju vilken som var vilken. Fast när jag skulle göra det så bara gjorde jag med fel hand och fel ben. Och så bara, nej. Så att, men det blir säkert bra. Och sen cyklade jag hem och fortsatte på min Patreon-sida som jag satte upp igår. Och det var ganska roligt att hålla på och pillra med vad som man kunde ge tillgång till. På olika, det är nästan som bloggposter och så kan man inkludera så här videos från YouTube som kanske är olistade och ja, sådär. Så att, ja, men skriv jättegärna förslag vad ni tycker är rimliga nivåer. Alltså vad saker borde kosta och vad man borde få så här. Och jag tänker inte vara så här, ja men jag tänker sluta med någonting på YouTube för att kunna ta betalt för det på Patreon, utan det är liksom om man kanske som till exempel att man får videos direkt när jag laddar upp dem istället för som jag brukar göra att jag schemalägger dem för att sprida ut det lite. Så kanske man är intresserad av att få allt som i en klump, precis som Netflix gör med Orange is the New Black. Och så tittar man igenom allting och sen får man vänta jättelänge. Jag menar, jag vet inte om alltså man kommer ju få se alla videos förr eller senare. Fördelen där är ju att jag kommer lägga ut dem utan reklam, så att eftersom då tjänar jag ju redan pengar. Så då behöver jag inte ha reklam på dem. Men ni kanske kan komma på någonting annat. För jag tänker så här, för nu har jag satt, jag vill ha en så låg tröskel som möjligt. Så att man får vara med och kanske ni tycker att det borde vara någonting mer som är om man ger $1. För nu har jag satt bara lite bloggposter och kanske några så här speciella länkade videos. Som bara är för Patreons. Och sen kanske lite omröstningar och sådär. Men ni kanske har fler förslag. Så det får ni skriva i kommentarerna. Ja, sen idag så borde jag kanske inte ha gått till jobbet för att jag mådde inte så jättebra. Men jag har varit hemma så mycket så jag vill inte vara hemma mer. Och det är en jättedum anledning. Men vad gör man när man jobbar? Men hade det varit skola hade jag bara, mamma jag vill inte gå till skolan. Ja, nu ser jag är jättesjuk. I alla fall. Så glömde jag att vi hade möte idag klockan 2. Vi har alltid möte klockan 2 på onsdagar. Men jag bara, jag ska gå på toaletten nu. Så satt jag där och typ läste någonting. Borde jag inte gjort. Och sen kom jag tillbaka och så bara, satt jag och tittade runt på olika saker, bara jag ska fortsätta testa nu så här för jag har en testuppgift och det är jobbigt. Men så ser jag så här, möte nu har min chef skrivit på IRC. Jag bara, ups, 13 över var klockan då så jag missade 13 minuter. Och alltså då har han sagt typ så här, typ för en vecka sedan eller någonting, bara ja. Här på Lopia så är man ju sen om man är en minut sen. Jag bara 13 minuter. Herregud. Han blev inte arg. Jag hoppas jag inte missade någonting viktigt. Jag vet inte vad de pratade om i 13 minuter innan jag kom. De kanske bara lekte namnlekar. Det tror jag inte. Sen när jag skulle gå hem, eller när jag skulle gå cykla för att hämta på förskolan. Så då stod min kompis där, alltså min kollega och kompis, står utanför. Och motorhuven på hans bil är öppen och det ryker ur hela motorrummet. Och hans fru står och ser bekymrad ut och sen ser hon ganska road ut och sen så säger hon så här, jag måste ringa till, vem det nu var, Lars-Åke kanske? Jag vet inte vem det är. Och det var tydligen roligt. I don't know. Och deras barn satt i baksätet av bilen så jag blev så här, ja, hade jag haft en bil här nu så hade jag ju erbjudit skjuts. Men det har jag inte. Så jag tänker inte skjutsa er på min cykel. Nej, de behövde ta hand om sin bil. Jag vet inte. Jag bara, Mattias, lycka till!
Och sen bara, nu ska jag gå. Och sen så, du vet, man bara, eller ska jag det? Ja. Och så, då stannade de bilmotorn, för den var tydligen igång. Det hade inte jag uppmärksammat innan. Så jag sa, ah, okej, kanske var därför det ryckte. Ja. Och sen, rätt som det är, så bara, puff! Så går fläktremmen av. Det är inte ett bra tecken. Det blir svårare att laga, tror jag. Eller så blir det lättare att ta bort den, för den var dålig. I don't know. Den kanske slirade, det kanske var det som ryckte. Jag vet inte. I alla fall, jag vet inte mycket om bilar, bara så ni vet. Men en fläktrem är ju rätt så mekanisk, det kan man förstå. Ett kugghjul snurrar här och så är det någon himla fläkt, eller rem, som gör att ett annat lite större där snurrar här, eller om det är mindre, I don't know. Och så är det en fläkt någonstans, eftersom det heter fläktrem, då måste det väl vara en fläkt som kyler hela skiten och sen kör man inte den så blir det jättevarmt. Inte bra. Nej, men så jag cyklade hem och det började regna för det hade varit uppehåll en halvtimme tidigare så jag hade kunnat cykla utan att bli blöt. Ja, just det, för att jag skulle jobba till klockan 4 hade jag bestämt mig för. Men 20 i 4 ungefär så, alltså, nej. Jag visste inte vad jag skulle göra så jag bara sprang runt och typ gick på toaletten, gick in i fikarummet, pratade med människor så här, helt sådär. Så jag gick inte från jobbet förrän klockan 4:10. Så att, jag var där i en halvtimme typ i onödan. Det var lite dumt för att jag kunde inte med gott samvete tidrapportera till mer än 20. Ja, så jag blev jätteblöt tills jag kom hem. Så det var därför jag sa till Josh att jag blir blöt. Eller jag blev blöt. Ja. Nej, men det var väl allt som hade hänt mig. Jag undrar hur jag avslutade den andra videon. Jag sa någonting. Så tills nästa gång vi ses så får vi ha det bra. För jag ska ha det bra och ni ska ha det bra. Ha det bra. Så ses vi. Hej då!